Hallå och välkomna tillbaka till kanalen. Jag hoppas att du är sugen på ett riktigt fresh start på 2019. Och jag tänkte dela med mig om vad jag har tänkt servera hela familjen. Det kommer bli frukostar och luncher och middagar i ungefär en vecka. För vi är lediga på jullov nu. Och eftersom julen är över så är det skönt att börja med lite fräsch mat igen. Så häng med. I frukosthörnan. Jag hade redan bröd hemma i frysen. Men jag tänkte att jag skulle visa vad vi äter till frukost. Så det här är barnens bröd. Och nu lämnar jag på lag bröden. Och det här var en gullig som juldischer med små hjärtan. Och de är ganska bra stor. De är typ så här stora. Nu ser min hand. Så de passar bra. Och det här äter jag. Råglevin med lavern tror jag heter det så. Rustikt sutexbröd. Som är osötat. Alltså det är jättebra att använda till frukost. Sen har jag köpt apelsinjuice. Hoppas att jag köpt rätt nu. Ja, bra. Jag gillar bara apelsinjuice med fruktkött. Jag hatar den där som är utan. Och jag dricker nästan aldrig juice. Men nu ska vi ha det till våran brunch som vi ska ha på nyårsdagen. Och barnen får äppeljuice, samma märke. Sen har jag köpt en liten mandeldryck eller mandelmjölk som är osötad. Som jag har när jag gör smoothies. Och så har jag också det i havregrynsgröten. Sen så jag beställde från mat.se och då bjussar de på den här. Det är en ny. Som är en ärtdryck veganskt. Ska vi se vad jag ska fokusera. Där. Nu ska vi se. Vatten, ärtprotein, agavesirap, rapsolja, surhetsreglerande medel. Det var lite. Ja, helt okej. Den ska planera. Jag tror att jag kommer ha den i smoothiesen med. Och sen i kaffet har jag alltid den här. Nu ska vi se. Den här i kaffe har jag alltid i mitt kaffe på morgonen och efter lunch. Så gott. Så använder jag den här skummaren från Nespresso. Gör cappuccino. Barnen äter vaniljyoghurt. Den här är grekisk så den är lite fetare. Jag vet att de inte egentligen ska äta så mycket socker men den här är ändå okej tror jag. Inte jätteokej. 8,4%. Men det är jul då. Jag däremot vill inte äta någon vaniljyoghurt. Jag vill äta grekisk yoghurt. Den här Arlas blir den absolut bästa. Den är ens fluffig och härlig. Om inte man köper den riktiga grekiska yoghurten på Ica. Men då kostar den liksom. En inte så stor burk kostar dubbelt så mycket. Typ. Så den här är ett bra budgetalternativ. Supergod. Var noga med till 10% fett. Och den har jag till frukost eller till mellis. Och då brukar jag ha typ blåbär eller hallon. Lite nötter i. Eller granola. Men den är riktigt bra. Barnen dricker vanlig mjölk. Så de har fått 2 liter. Den ena ska gå till pannkakor. Som vi ska äta till frukost en dag. Och den andra är bara för att dricka. Sen barnen älskar äggröra till frukost. Och det gör jag med. Så vi brukar äta ganska mycket äggröra. Så vi brukar gå åt mycket ägg. Så det här är alltså 12-24 ägg. Allt ekologiska. Så vi ska också ha den till brunch på juldagen. Så att då blev det lite extra. Och sen hittade jag, de hade någon extra pris på mat.se. Så 4 för, vad det nu var. Jag kollar aldrig vad det är för. Jag tänkte bara, åh det är 4 för någonting. Då är det extra billigt. Men det här är i alla fall till mina smoothies. Det här är björnbär. 2 stycken paket mango och en ananas. Och sen hittade jag den här acai bowl. Så då ska jag ha den och dem. Kanske lite mango och göra en acai bowl. Eller 2. Och sen barnen de äter prickig korv till på sina smörgåsar. Och sen så har de hallonsylt till sina pannkakor och sin gröt. Lite grönsakerna. En gurka. Alltid bra att ha. Och sen har jag köpt blåbär och hallon. 2 avokado som jag kommer äta till förmodligen till våra till frukost. När man hunnit mogna. Då gör jag en avokadotoast med ägg. 2 gula paprikor. För det är typ, det här är det enda våra barn äter. De äter gurka och gul paprika. Så att det gäller att ha koll på det. Man har hemma. Tomater för mig. Och i sallader. Det är bara jag typ, som äter tomater hemma.
Sen köpte jag den här saronfrukten. Jag tänkte att det är roligt med en lite annan frukt än vanliga klassiska äpplen, även om jag köpte dem också. Två stycken saronfrukter. Sen har jag en sån marché-sallad. Jag vet inte hur det talas. En sån. Och sen har jag också en annan familjelandsallad. Då ska vi se. Och sen har jag purjolök. Det ska jag ha till purjolöken, den röda paprikan, lite morötter. Det ska vi ha, och svamp ska vi ha till en röd curry som jag ska göra. Och sen så har vi en ananas. Den tänkte jag att vi kunde äta på till brunchen där på nyårsdagen. Röda äpplen kanske. Det här är Ebbots favorit. Han bara äter hur många äpplen som helst per dag. Och sen har jag också bananer här till mina smoothies. Det enda som är synd när man köper på nätet med maten, det är att bananerna aldrig är liksom top notch. Så det måste jag komma ihåg, att aldrig mer köpa bananer. Det är bara för att jag tror att de har så kallt när de kör ut maten. Så att de blir alltid liksom lite bruna och tråkiga. Det funkar ju som olika, men om man behöver lätta banan så är det inte så kul. Och sen har jag vitkål. Det ska jag ha till pad thai. Så jag berättar lite sen när jag har de grejerna också. Och sen shiitake-svamp. Det här kommer jag ha till... Nej, förlåt, till portobello. Inte till shiitake. Portobello. De här kommer jag ha som steka svampen. De här och tomaterna kommer jag baka i ugnen. Det kommer bli min del på brunchen. Bland med äggen. För jag äter inte så mycket kött. Men det var allt frukt och grön som jag tror att vi kommer att äta. Just det, så har vi en basilika och en koriander. Koriandern kommer jag ha till den där röda curryn och till patajen. Och basilikan kommer jag ha till en annan rätt som jag kommer att berätta om lite snart. Sen har vi bara några sådana här bra mellisvaror. Det här är barnens favorit. Gräddfil och lök. De tror att det fortfarande är riskakor, men det är majskakor. Och sen har jag de här chia-kakorna till mig. Eller det är nog inte chia-kakor, det är nog majskakor också. Majskakor med chiafrön och havssalt. De äter jag också till mellis. Kanske med lite jordnötssmör och banan. Eller med avokado eller vad det nu blir för någonting. Jordnötssmöret har jag också en klick i havregrynsgröten. Har du inte testat det så måste du prova att först laga upp till gröten. Och sen stå ha en klick jordnötssmör i. Och sen typ servera med blåbär eller banan eller med äpplen. Det är supergott och jättebra för att bli mättande. För de här har ju bra fetter i. Sen har vi tonfisk. Jag tänkte göra en tonfiskpasta med till en av luncherna tror jag. Och här, nu kommer filet på den här matbeställningen. Det är alltid någonting. Det är ju smidigt att handla på nätet, men det är alltid någonting som inte funkar. Eller det är inte något som inte funkar, det är bara jag som aldrig riktigt... Ibland tröttnar man och så går det lite för fort och så kollar man det där. Nu har vi kanske köpt den här färdigskalade räkor. Alltså, hur... Det är ju inte gott. Jag tyckte det var ett par på. Så den tänkte jag ha till lunch idag. Så att, det får bli något annat. Men jag tror att jag får göra en liten så här räkrör, typ lite skagerör eller någonting på honom. För att jag tänker inte äta dem som jag äter. Så jag får tänka om lite på lunch idag. Sen har jag köpt den här kalkonfärsen. Den är jättefin. Ingen stark kalkon. Den ska vi göra en frikadeller. Så nu ska det bli... Då har jag köpt pasta. Vanlig pasta till barnen och till Tobbe och frukten till mig. Så då kokar man pasta och sen så gör man en tomatsås. Jag hade redan tomater hemma. Men sen så blandar man de här med pesto. Och gör till frikadeller. Och så låter man dem koka i den här tomatsåsen. Och sen så har man rostade pinjenötter på. Där, rostade pinjenötter. Och riven parmesan och basilika. Det blir supergott. Det kommer från ett recept från den här om jag har min hemmafru. Så jag ska kan länka det med i boxen. Det är så här, riktigt, riktigt trevlig familjemiddag. Sen har jag köpt bacon. Det ska barnen och Tobbe få i brunchen på juldagen. Sen har jag köpt två paket kyckling. Med domestisk svensk kyckling. Den ena paketet kommer gå till den där pad thai. Och den andra kommer gå till en indisk kyckling. Jag har nämligen köpt en indisk sån här grytbas också. Lite lat. Tikka masala. Den är väldigt god den här. Så den funkar.
Och sen har jag köpt limejuice till de här asiatiska rätterna, både till pattajen och till den här röda curryn. Och sen de här hela grillade paprikorna kommer jag hacka upp och ha med i den här pastan, tonfiskpastan som jag kommer göra. Och sen har jag den här pattajsåsen. Lite lat eftersom det är ändå jul och så att den börjar bli färdig. Nu ska vi se. Och sen har vi rostade jordnötter som också ska vara till pattaj. Och sen har jag köpt två stycken. Två stycken kokosmjölk. Ena till den här röda curryn och den andra tänker jag alltid bra att ha hemma. Det är ganska gott att göra smoothie eller chia pudding till frukost. Och sen hummus, bra mellanmål tillsammans med morötterna här. En jättebra melis. Och sen sista är den här lite mer städgrejer och så. Diskraser. Med refill till våran disk. Heter det? Diskborste heter det. De hade jag glömt att köpa så det var inte så många kvar. Så nu är det inte så här. Så måste jag byta den. Finto för jag lyckas bränna fast en sak. Så jag måste ta rent. Och sen bara en vanlig duschtvål. Och sen ett gäng toalettpapper och hushållspapper och toalettpapper. Det var allt. Och det här tänker jag att vi ska äta upp den närmaste veckan. Blir det bra? Sådär, det var alltså alla maträtter. Jag vet inte om ni hängde med, men då tänkte jag i alla fall berätta vilka liksom, typ av maträtter jag tänker att jag ska göra. Så till frukost så kommer det bli, till mig så äter jag avokado toast eller så äter jag havregrynsgröt med jordnötssmöret. Jordnötssmöret och lite blåbär. Eller så äter jag en acai bowl eller äggröra. Det finns massor att välja på. Och till barnen så kommer de få antingen typ smörgås och yoghurt med flingor. Eller så får de äggröra som är deras favorit. Ja men det blir typ deras frukost och de är inte så fantasifulla i sina frukostar kan man säga. Och sen till lunch eller middag så kommer det alltså bli en röd curryrätt. Det får ju inte bli med de här mäskiga räkorna. Så jag tror att jag får låna lite kyckling som jag inte har till någonting annat och göra den. Den ska jag äta till lunch idag. Så den har jag paprika, lite svamp, lite purjolök, lite morötter i och sådär som jag steker och så kycklingen. Och så gör jag röd curry och så serverar jag det med ris. Och sen så kommer det bli den här kalkonfrikadellerna med pesto som kokar i tomatsås tillsammans med pasta och parmesan och pinjenötter. Och sen blir det en annan pastarätt med tonfiskpasta. Och sen blir det en indisk kycklingrätt. Så indisk tikka masala. Och sen så blir det också pad thai. Så det är alltså pad thai, kalkonfärs, indiskt och röd curry. Det är fyra rätter. Jag tänker att jag gör så stora rätter så att det räcker till både lunch och middag. Och sen så, ja, lite grönsaker och så. Och sen blir det den där brunchen som är lite så här lunchbrunch. Så det är det som jag tänker att det här ska räcka till. Så vi ser hur det går. Men jag tror att det går bra. Kanske någon liten extra handling kan behövas. Men jag tror att vi har det mesta hemma i alla fall. Så jag hoppas verkligen att du tyckte om den här videon. Och om du vill att jag gör fler sådana här videos med lite mer så att hur vi tänker kring mat. Så tryck gärna tummen upp eller skriv en kommentar i boxen här nere. Och om du inte redan prenumererar så gör gärna det. Jag tänkte att jag skulle starta den här året med min nya serie som heter Hälsopepp 2019. Så du kommer känna igen den med den här loggan. Och den kommer jag att fortsätta med året som kommer. Så då kommer det vara lite mer hälsofokus på några av mina videos. Så jag hoppas att du gillar det. Tack så mycket för att du tittade. Hej då!